is Sled Tracks TV, presented by Sled Tracks. Hej och välkommen till Sled Tracks TV. Idag befinner vi oss ute i ett snöigt Saxnäs och med oss har vi Articets hetaste maskin för 2024, M600. Den kommer i Catalyst-chassit som är helt nytt och modellen som vi provar nu är en 154 tums. Men innan vi pratar mer om maskinen så skulle vi vilja rikta ett stort tack till Marshfield Mountain Lodge. Vi har bott där under dagen som vi varit här uppe och spelat in och de har grymt bra boende och väldigt bra mat. Så vi kan starkt rekommendera dem. Men nu till maskinen. Vad tycker vi om den? Hur är den att köra? Och vad var det första intryck? Det får ni se nu. Vad är då nytt på den här maskinen? Ja, egentligen hela maskinen. Det enda man har gjort, man har burit över lite grejer från gamla Ascendern. Exempelvis ser vi ju monorailen som även fanns där. Och lite små detaljer som kontrollenhet på styret, broms och så. Men annars är den helt ny. Man ser bland annat fram till. Det är en väldigt kort, smäcker nos, ganska hög, ser väldigt aggressiv ut. Och går man bak på den så kommer vi även se att den har ju kort tunnel. De har alltså kommit ut med en shorty-modell, både på 154 och 146. Sen har man gjort hela maskinen mer kompakt. Alltså plasten sitter tajtare, dynan, tanken, allt är så mycket smalare. Och det är ju väldigt stor skillnad när du då står på maskinen så känns den mycket mindre och nättare. Men man har även gjort en större förändring. Man släpper inte i åren 800 utan det här är en 600-maskin. Lösmaskin 600 men ändå väldigt lekfull. Det är väl tanken. Och vi har ju provat den under några dagar och kan ju säga att fast att det är ganska djup snö och det är ganska tungt så orkar det med bra. Men vi kommer mer till det sen. Och som grädden på moset så har de även en hel rad nya tillbehör. De har det attacksystemet bak till som är väldigt sviffigt. Det är ett snabbsystem för att få av och på utrustning från tunneln. I det här fallet har vi en väska bak. Men man kan även passa massa andra tillbehör där. Motorpaketet för i år, det är enbart möjligt att välja en 600. Men det är även mycket nyheter kring den. De har ju uppgraderat allt runt om det kan man säga. Både insprutningen är ny, nya reeds, insuget, styrningen till avgasventilerna och elsystemet runt om. För att få ner vikten för att få den mer optimerad. Och vi vet ju redan nu också att till nästa år så kommer det större kaliber i dem. Men nu ska vi sätta tänderna i den här maskinen med den här motorn i den här snön.
Så hur är den här att köra då? Ja, vi har ju kört i ganska tung miljö i helgen. Både djupsnö och hållit på att busa en hel del. Göra lite vändningar och pilla och pops och sånt där. Men den här motorn den klarar det bra. Vi saknar kanske lite grann ett gasrespons i botten. Men när det väl kommer upp lite grann i fart, då är den riktigt trevlig. Den har förmodligen lite hjälp också av det uppgraderade drivsystemet. Där man nu har en beltdrive på den. Så det går nog kanske lite lättare. Och det är då i kombination med 2,6 tums mattan. Det gör att 600 klarar en 154 tums väldigt bra. Och chassit, det är betydligt mer smalt och slimmat än vad tidigare maskiner har varit. Så du har ju en större förarmiljö att kunna röra dig på. Det gör ju att den känns smidig när du kör den, för du kan ju då artikulera mera på maskinen. Men det har ju fortfarande kvar generna i Articen, kanske framförallt via monorail-systemet. Så har du kört Artic tidigare så kommer du känna igen dig trots att det är en helt ny maskin. När vi nu har hunnit köra den här maskinen några dagar och klämt och känt på den så har vi märkt lite detaljer som man skulle kunna förbättra. När de har slimmat åt designen på den så har de kanske gjort lite onödigt tight bredvid primärvariatorn. Så skulle man behövt byta variatorrem så är det väldigt trångt där. Man behöver ta lös burksidan lite grann och vicka ut för att komma åt ordentligt. Sen fortsätter vi på variatorerna. Det här är en prototypmaskin. Vi har inte hunnit få den serietillverkad ännu. Och vi tror att det finns lite mer att hämta där för att få en lite mer gassvarig i botten, lite rappare. Men trots det så här är det här den bästa Articen som vi någonsin har kört. Kul att ni har följt med i den här filmen när vi har haft några härliga dagar på denna Catalyst. Sen får ni inte glömma att följa oss på sociala medier, Facebook, Instagram, Youtube. Och sen kan ni såklart läsa mer på sledtracks.se och sledtracks.no. Hoppas att vi ses ute i fjällen i vinter.